5, 4, 3, 2, 1, kör! 250, vänster 3, 40. Varning, vänster 4 över krön, ej höger 2 minus över krön, 40. Vänster 3 minus halvlång, 250. Höger 6 över 2 krön, 80. Lugn. Ja, ja. Och tittar på vägen här. Ja, nästa. Krön. Ja. Ej höger 3, 80. Vänster 5 plus över krön, ej höger 3 minus, 40. Vänster 2 plus. Det är sent, nästa. 100, höger 4 minus över luft, 50. Höger 5 minus, nästa. Till vänster 2 plus 120. Nästa. Vänster 3 plus 50. Varning, krön i höger 2 minus, 60. Dubbelvarning här i vänster 2 plus. Halvlång över bro, 40. Bro här. Krön är höger 5 minus 50. Nästa. Vänster 5 plus över krön 100. Nästa. Varning, öppen höger 1, 120. Vänster 3 minus 50. Höger 6, 60. Ja. Höger 4, 50. Vänster 3 över litet krön, sten inåt. Sten inåt här nu. 50, krön 40, nästa. Vänster 4 över lyft 80, krön i höger 4 plus 60, höger 3 plus 50, krön i vänster 5 minus, ny på 2. Ny på 2. Till krön 40, varning höger 4 minus halvlång, ny på 3, trångt, till vänster 2. 50, jag är lite sen då. Vänster 5 puls över litet, krön 60, krön 40. Ja. Vänster 4 plus, halvlång över litet, krön 50. Vänster 4 halvlång över litet, krön 40. Fortsätt. Höger 3 plus till vänster 4, 80. Hur säger du då? Höger 5 plus över krön. Hittar trean, vi är inne i vägskäl i trean. Öppen, höger 1 i vägskäl 50. Höger 3 plus över krön 40, krön 30, varning lyft 60, vänster 5 plus över lyft ner 50, vänster 3 minus till höger 4 minus halvlång 50, vänster 3 ny på 2 halvlång 40. Nej, på. Höger 5 minus halvlång över krön 60. Vänster 5 minus över krön 50. Vänster 3 minus 40. Höger 4 minus 50. Varning, vänster 3 minus över krön till höger 2 plus. Höger 4 minus. Höger 2, ja. Fel. Helt fel. 60. Vänster 3 över krön halvlång till höger 5 minus. Nästa. 40, vänster 5 minus nästa. 40, höger 5 minus 50, nästa. Vänster 4 minus 60, höger 6 över litet krön 40, höger 4 minus 60, lyft 60, krön 80, nästa. Krön 50, nästa. Krön 40, mål i vänster 3 plus 50, vänster 5 plus 60, där har vi mål. Wow. Bortväs. Fan, jag fick...